lägger vi där. Det är det ena felet. Inte resten av timmen. Jag ska upp det lite. Lite. Upp. Mhm. Nyt. Nu får du söka skruvmejslar. Så det är smart. Ja. Eller kanske jag får det. Jag har en till plats. Kommer nyt. Ytterligare i hållen så rev han upp en lilla ända och så drog utan så som in i den någonstans. Fan, har det. Ja. Jo. Är det här lamellan? Hopp. Är det här lamellen? Ja. Den? Fan, det är sån. Ja. Och här har vi nya. Robert tar vi. Okay. Och siinä on som är ratas. Jag ska.
Heldig rygg som han ska dra på. Väldigt fint. Ei yhtään. Nothing. This is gone. Gone. Tror du det var det hela någon gång så lägger vi över? Jo. Ja det. För det är högst på det. Jag sa ju någon gång att jag kopplade till den. Jag använder ju det. Fast de får upp. För det var så satans men. Och så sa jag då när vi kom en gång från Mums dit. Glasburg. Jag sen ut som McDonald's.